tävlar mot och sånt. Jo. Men cosplay i allmänhet tycker jag inte ska ha någon slags skala. Vad säger senpai då som har liksom lärt upp Alicia allt hon kan Alice. Och vet det? Alice. Nej, jag håller med. Definitivt. Jag tycker inte riktigt att man ska tävla alls inom cosplay så länge det inte är cosplaytävling. Alltså, när jag hör ordet cosplaytävling så tänker jag liksom att det är ju lite orättvist att oftast handlar det om den som ser lik karaktären. Mm. Och det blir ju liksom favorisering för att är man lik karaktären ytlig, då blir det ju det. Mm. Istället för den person som har jobbat med en dräkt ganska länge. Ja, och istället... kanske man har fel kroppsform. Eller hur? Eller hur? Och så vinner personen som liknar bara för att den personen råkade föddas med den proportionerna. Ja. Liksom. Jag tycker att visst, en likhetsskala finns det inom alla tävlingar. Men hantverket är det som ska dömas störst. Ja. Jo, absolut, absolut. Och det tycker jag också kan vara något som borde fokusera först av allt. Ja, för säg att om någon har en jättesimpel dräkt, mm. men är jättelik karaktären. Och så är det någon som har en avancerad dräkt, men inte alls är lika lik karaktären. Mm. Och den här personen har mycket mer hantverk, olika material, olika delar som man har jobbat mycket mer med. Medan den andra kanske bara är en jättesimpelt. Jo, precis. Då tycker man ju definitivt att den andra kanske ska vinna då den... har mer man kan titta på mer än bara likhet. När man tänker liksom att hantverken är värt mer än bara själva likhets. Ja, ja exakt. Liksom. Ja. Det finns ju ingen anledning för det heller. Nej. Men om man tar det här då till exempel att det finns en viss, ja hur ser man, nu vet jag inte om ni vet termen lookism till exempel. Nej. Eller lookism är faktiskt engelskt ord som det låter att man favoriserar hur man ser ut. Mm. Att de som ser bra ut blir oftast i ett bättre läge. Mm. Att det är ett sådant samhälle som styrs liksom att amen, de som är du vet, de som har bra gener får det bättre helt enkelt med utvalet. Och lite av det som djurvärlden är lite så. Och lookismen betyder ungefär att vi människor har den här instinkten att vi behandlar så som vi betraktar oss själva som enligt den trenden som vi sätter samhället. Mm. Det vill säga, finner man att är man tjock så är det attraktivt, då förstår jag menar. Likadant är man smal och liksom... För grejen är ju att trenderna skiftar direkt. Alltså det är ingen som var för evigt. Jag menar för några år sedan så var det jättepopulär att vara långhårig. Mm. Nu är det korthårig. Alltså förstår du vad jag menar? Det är ju ett exempel på hur lookismen är inget som är liksom suttit i sten. Utan det skiftar ju som sanden. Och då är liksom frågan, tror ni det kommer påverka cosplayet ungefär likadant? När hur folk bedömer cosplayer? För att jag måste vara lite ärlig nu. Det känns som att cosplaygruppen börjar bli en helt annan folkgrupp när det gäller konventvärlden. För att cosplayare känns mer som ungefär fjortisaktigt beteende. Det finns de som har det. Och, den tendensen i alla fall. Ofta så när man ser någon riktigt duktig cosplayare så tänker man, oj den där vågar inte jag prata med, den kommer säkert inte tycka om mig. Och så. Jo, och jag vet till exempel att folk har tänkt så om mig när de ser mig i kostym. Vilket jag tyvärr, alltså det är ju inte så. Jag tycker jättemycket om att prata med folk och jag vill inte att folk ska vara rädda för att prata med mig. Bara för att jag kan... Det finns en talelse som man säger är den ouppnåeliga rosen i kullen. Mm-hmm. Och då menar man att liksom, rosen är ju i kullen. Mm. Den är liksom så vackert men den är liksom så långt bort från allt annat. Så liksom, det är något som är onåbar, liksom, man når den inte. Mm. Och det är ett sånt beteende som finns för alla människor. Ja. Är man så pass betraktad, du vet, så blir man ju särbehandlad. Även om det är hemskt egentligen så det är bara den tendensen. Mm. Men, till exempel första gången jag skulle träffa Charlie. Jag var jätterädd för det. Så jag såg upp till Charlie och tänkte, men gud, han ligger inte alls på liksom min nivå eller vad man ska säga. Jo. Men det är helt annorlunda, vi är jättebra vänner nu och trivs med varandra och så. En senpai med sin gohai har lärt upp sig liksom. Precis. Ja, nej men om vi säger så här då liksom, hur är det här med sexismen inom cosplayet då? Att liksom det börjar bli en liten smågräns till vart anses vara sexistiskt och vad är cosplay egentligen? För det börjar bli ganska hård på gränsen, eller hur? Det är väldigt mycket med sexism och rasism. Det här med att en vit cosplayer ska inte cosplaya en mörkhyad person för då är man rasist. Mm. Vilket jag tycker är jättedåligt. Jag har även en kompis som är mörkhyad. Inte jättemörk, hon är halvt mörkhyad. Hon har ju fått jättemycket skit när hon cosplayar ljusa personer.
Vilket jag tycker är fruktansvärt fel, för att hon kan inte hjälpa att hon är född mörk. Ska hon behöva sminka hela kroppen då? Det tycker jag är ironiskt faktiskt. Det är ett eget val. Vill man sminka hela kroppen ljus om man är mörk eller tvärtom, då får man ju göra det. Jo. Det är inget rasistiskt på något sätt. Det är bara det att man vill uttrycka sig på alla skalor, ja, även hudfärg. Mm. Man gör ju inte för att vara rasistisk. Man gör för att det är kul och för att man vill cosplaya. Alltså, om jag säger så här, de som kopplar rasism med cosplay, ja, det är personer som har för mycket fritid. Ja. Det är personer, ja, som inte har något koll på vad... Det är personer som inte vet vad cosplay innebär. Exakt, exakt. Likadant med genderbends. Ja, det. Ja. För liksom, jag kan säga så här, jag har inget emot dem som crossplayer, vet. Mm. Som cosplayer till annan kön och så vidare. För de respekterar varandra, de är jätteschyssta och så vidare. Men sen finns det ju liksom idioter som har svårt att uppskatta det. Mm. Och jag känner liksom att det börjar kännas som att vi nördar börjar sätta en standard, ja, mer seriös i samhället. För att det är vi som styr marknaden när det gäller film. Det är vi som styr när det gäller trender. Det är vi som styr när det gäller liksom spel, leksaker för barnen. Alltså, vi börjar bli mer och mer viktigare i samhället. Och mm. Sverige börjar märka det. Mm. Men det intressanta är att de vet inget hur de ska hantera oss. Det är det som är lite svårt. För vi är som fjortisar som följer det exempel. Ja, men seriöst, det är, ja, det som är grejen. Ja. Och ett ganska bra exempel är ju liksom på... Ja, men ta till exempel FC Nörd. Anledningen tog det var ju för att de märkte att liksom helt plötsligt är nördigheten mycket större än vanligt liksom. FCZ var ju liksom en med att man gjorde narr av dem. FC Nörd handlar ju mer om att man ska liksom, hur säger man, upplyfta det hela att man är nörd överhuvudtaget. Och det tycker jag ganska både imponerande och ändå så här överraskad att de valde just den vägen. För jag trodde först att det var för löjligt TV, helt seriös. Mm. Så, men jag kan säga så här. Vi som är cosplayer, vi som är konventare nu, mm, vi kommer vara pionjärer när vi blir äldre. För jag kan säkert slå vad då, mer än hälften av oss som är på konvent kommer arbeta vidare med det i vårt liv, med vår hobby. I alla fall med något inom. Exakt. Liksom. Alltså, är man cosplayer kan man vara designer. Eller, ja, liksom sälja kläder, eller liksom, du vet, sådana saker. Mitt mål är ju att bli designer och propmaker till filmer och serier och sånt. Mm. Ja. Jag säger så här, jag vet hur bra ni är. Och jag vet att ni kan gå långt. Så länge ni aldrig gör upp helt seriöst. Mm. Så och, ni ska aldrig, aldrig turera bullshit från personer som inte kan någonting om ert värld. Liksom, seriöst. Ja, för liksom, gud, sådana idioter förtjänar inte att... Det är också en grej som är väldigt stort att folk hatar på cosplays. Till exempel, säg att en karaktär visar väldigt mycket bröst eller väldigt mycket... I princip hälften av alla shonen-serier så, ja. Ja, jo, men precis. Och när folk cosplayar därifrån och faktiskt ser ut som karaktären, då blir de slutshamade. För att de visar mycket hur. Du, vi brukar säga så här. Jag brukar säga så här att det är inte ditt fel att du har stora bröst. Nej, precis. Och liksom, jag kan säga så här, om jag har en stor mage då är jag stolt över det. Mm. Men det betyder inte att jag vill ändra mig bara för att jag vill se ut som någonting annat. Nej, precis. Då kan cosplaya någon som är lite mullig, lite, förstår du vad jag menar? Mm. För det är den jag är. Men jag menar, jag är inte helt jättespinkig heller. Även, men jag cosplayar karaktärer som är det ändå. Men det är för att jag vill kunna samtidigt bevisa att man måste faktiskt inte ha den här taniga kroppen bara för att cosplaya en tanig karaktär. Det går inte. Jag cosplayar den jag vill vara. Och inte bara för scener. Jo. Men jag säger så här, det går inte att vara perfekt som nej, en karaktär. Alltså gud, jag menar, ta till exempel One Piece. Nej. Alltså Nami, som hon ser ut just nu. Det är så jävla, vad är det? Hon är 1,70. Mm. Hennes midja är fucking 30 cm i omkrets. 30 cm. Hennes byst är fucking, vad är det? Jag tror det är trippel D nästan. Nej, 2D. Det är dubbel D är det, typ något sånt. Och hennes, vad är det? Midjan... Nej, midjan är typ 30 och sen höften så här. Höften är väldigt... Jag tror att höften är nästan lika stor som hennes byst nästan. Mm. Vilket, ja, är... Alltså gud, hur kan man leva så egentligen? Det går ju inte. Nej. Och liksom... Och sen finns ju karaktärer som är mycket värre designade liksom. Jag menar, om jag ska vara helt ärlig, jag tycker hellre att Fairy Tail är mycket mer realistiskt designad när det gäller, du vet, mm, sexualiseringen av tjejerna. Men samtidigt, jag tycker att det är ganska könneutral man jämför med... Tanke på att alla killar är också halvnakna och vissa muskler och ja. Mm. Så det liksom jämnar ut sig. Så, men... Ja, men du vet vad jag menar liksom. Ja, jag tycker att många skrattar åt mig när jag brukar säga den mest feministvänligaste serien jag kan tänka som är shonen, det är Fairy Tail. Mm. Och de bara, va? Men de har ju värsta bröst och allt. Ja, men har du sett killarna eller? Ja, de är ju typ nästan lika heta. Ja.
Och är inte feminist typ att ni ska vara jämlika? Jo, men precis. Jo, men nej, och då tappar de, då har de inget att säga, för ja, då har man liksom bevisat konceptet redan där. Ja. Nej, men alltså... Jag tycker att det viktigaste är att man själv ska vara bekväm i sin kropp när man cosplayar. Absolut, absolut. Och känner du att nej, jag vill bli smalare, ja, men då får du träna så att du blir smalare. Eller vill du bli tjockare så får du äta mer. Alltså det är helt så länge man är bekväm i sig själv. Jo, jo. Men alltså, sen kan jag förstå också det här med att det finns ju de som är svartsjuka för de som ser, som har den kroppen som passar in i cosplayer. Ja, ja. Och det kan jag förstå, det kan jag förstå. Folk kan alltid bli avundsjuka och svartsjuka, ja, absolut. Och det kommer alltid finnas kvar. För jag menar, jag får ju höra ibland att de bara, åh, jag är så avundsjuk på dig Ivan för du är så stor och liksom kraftig på det sättet. Mm. Och jag bara, men det är hur jag är, det är hur jag föddes, det är hur jag har blivit. Mm. Jag kan inte liksom, jag valde inte att bli så här för att jag tränade, utan jag bara lat och lät mig själv växa upp till det. Mm. Sen att man får så här kraftig skägg och liksom ser, jag kan ju klä ut mig till vilken karaktär som har så här skägg och ser så här, hur ser man? Older man looken du vet. Ja, men inte riktigt så typ. Ja, men jag vet vad du menar. Men du vet vad jag menar liksom. Mm. Det är typ den här mer seriösa cosplay looken som väldigt få kan göra faktiskt. Mm. Då måste man ändå vara ung men ändå vara vuxen ansikte. Mm. Och det har jag inte sett så mycket av egentligen. Inte i Sverige åtminstone. Nej, inte i Sverige, men i andra länder. Jo, i andra länder, men inte i Sverige. När man tänker på hur lite Sverige är jämfört med andra länder som USA och Japan. Herregud, det går ju inte att jämföra. Nej. Liksom vår community när det gäller nördar i Sverige, vi är så väldigt lite, det går inte att jämföra liksom. Det är där. Men jag menar, även jag som är någorlunda högt uppsatt i cosplayvärlden är också avundsjuk på människor. Jag är mycket avundsjuk på asiater, folk med asiatiskt ursprung. Dels för att de brukar få till sminket på ett sätt för att de har liksom ögon, alltså ansiktet för det, så att de verkligen ser ut som anime-karaktärer. Det är jag. Deras ansiktsstruktur. Jag är inte svårt för det. Ja, men alltså grejen är så här, du har någonting som är bättre. Vadå? Du är du. Mm. Sant. Det är också en grej det här med cosplay och vanliga livet. Till exempel, jag tycker om piercingar, jag tycker om tatueringar. Mm. Och jag vill inte att det ska stoppa mig från att cosplaya. Jag vill kunna ha mig själv som person och så som jag är bekväm. Och att vi kunna ha en del av cosplayen som har liksom en egen liten plats. Där jag måste undra. Mitt liv ska påverka. Nu vill jag ta frågan. Hur hanterar ni era sociala liv utanför konventvärlden då? Liksom för nu vet jag säkert det finns någon som lyssnar och tittar på och tänker liksom att antingen är man nörd hela sitt liv och undviker det sociala samhället och liksom du vet skapar ett eget samhälle med andra, eller så försöker man typ dela på det. Man är nörd på fritiden fast man ändå är liksom en del av samhället. Mm. Eller man döljer det hela och var en closet nörd liksom. Mm. Så då är min fråga, vad anser ni själva att ni är? Jag anser mig själv vara nörd. Det är jag. Fulltid också? Ja. Wow. Så gott som. Definitivt. Spel, anime, cosplay, alltså allting. Det är bra. Det blir nörd. Det är bra. Ja. Nu måste jag bara fråga. Det måste vara jobbigt ibland att killarna går fram till dig. Fjortisen, eller hur? Ja, alltså det är inte så... Det har hänt, det syns på dig, det syns på dig. Det är inte lättare online än vad det gör i verkligheten. Det är så? Ja, det gör det. Folk vågar inte riktigt i verkligheten. Va? Det är online. Skojar du? Oh my god. Vi ska berätta så. Jag jobbar ju som entrévärd för en pub och disco. Mm. Och jag råkar säga till en väninna till mig som är ju cosplayer och så. Och jag sa till henne, ja, men gå till det här stället, liksom, jag kan säga till vakten att hålla koll så att ingen stör dig, liksom, du kan ha skoj med disco och du vet allt det där. Mm. Och då kom hon, och hon hade på sig något cosplay-aktig slash, du vet, uteklädd stil. Mm. Jag skojar inte, och ja, men du vet, hon är något bystig och du vet, väldigt vacker och så med långt hår och så. Och det var jättekul att se hur alla vände sig om och tittade på henne som att vi var sådär magneter, både tjejer och killar. Men tjejerna var skitförbannade och killarna var bara som att de visste inte vad de skulle göra. Men det är väl så, sticker man ut då får man den här uppmärksamheten. Absolut, absolut. Det tycker jag är ganska roligt egentligen när man tänker på det. Och det roligaste var för mig, det var ju för att jag jobbar ju som att släppa in folk. Mm. Och när hon kommer till mig, hon bara, åh, tjösa. Och liksom alla killar tittar på mig som att what the fuck liksom. Ja, men förstår du vad jag menar? Såhär. Jag bara, okej. Okay. Och så går hon in. Och så det första de frågar, hur känner du henne? Liksom, det är det första de frågar. Jag bara, jag behöver inte svara på den dumma frågan egentligen. Jag sa så här, om du vill lära känna henne, gå och prata med henne. Men jag sa så här sen. Men, är du otrevlig eller en douche, du blir utslängd. Ja. Garanterad.
Och de tittar på mig som att, nej, nu skojar du. Jag bara pekar bak och min väktare står ju och tittar på. Mm. Och då fattar de bara, ah. Ja, jag är en sån som inte... Alltså grejen är så här. Jag som har ju levt både som nörd i hela mitt liv och liksom utsätter mig för sådana situationer där jag märker hur fjolisar beter sig på riktigt. Jag får ju se liksom hur killar beter sig mot tjejer och hur tjejer beter sig mot killar. Och jag säger så här, det är ju löjligt. Mm. Ibland blir jag bara, vad fan är det här som hela anime eller vadå liksom? Nej, seriöst, det är verkligen så illa. Det skummaste jag varit med om, vet du vad det är? Det är den kille dansar i disco och han börjar tafsa på andra tjejer. Medvetet också. Mm. Vad som händer, en tjej går fram till mig, hämtar mig och säger det är någon som gör det. Jag bara, okej, okay. Hallå, vi har en tafsare, kom på en gång liksom. Ja, vi tog ut idioten och kastade ut honom direkt. Alltså, mm. ingen snack om saken, man gör inte så. Det är inte okej. Nej, exakt. Och sen, vad var det en annan gång? Det här är nog det roligaste minnet jag har egentligen. Det var när man är entrévärd och liksom klockan är typ ett och bara, ja, två timmar kvar tills man ska stänga ner, du vet. Och så kommer det tre tjejer. Och så ser man vem som är drottningen. Mm. Du vet, hon går först, sitt beteende, hur hon ser ut. Hon är mer flamboyant än de andra två. Och jag bara tänker, alltså okej, okay, det här blir intressant att se vad som händer. Och de är jättebrus, jag bara tänker... Ni kommer inte in. De bara, va? Vadå? Vi är jättevackra. Jag bara, nej, ni är inte vackra. Inte i mina ögon. Och de bara, va? Vadå? Så du menar att du har sett någon som har större bröst än mig? Och hon bara... Om du tycker om små bröst. Ja, men nej, men liksom, jag sa så här till henne. Alltså, vad man tycker är ganska subjektiv. Men om jag ska svara på din fråga, jag har sett större, ja. Mm. Jag sa större, men jag sa inte det var på riktigt. Cosplay? Nej, anime manga. Ja. Förstår du? Så jag fortsatte med den där leken. Och hon blev mer och mer surare. Och vi höll på att prata i två timmar. Så jag lyckades på något sätt uppehålla henne tills vi stängde. Och sen innan jag skulle gå hem, och så kommer hon fram till mig och säger, nu måste du visa mig vem du menar. Och vem drog du fram? Boa Hancock. Vad var det? Eller hur? Med sin sundare attityd och allt. Och hon bara tittar på mig och bara, är du helt seriös? Du gav mig en seriös fråga, jag gav mig en seriös svar. Du sa inte att det skulle vara en... Ja, men liksom, jag sa så här, jag sa till henne. Alltså, jag sa till henne, jag har sett större. Jag sa inte att det var på riktigt eller på låtsas. Och liksom, och så sa jag så här till henne. Och plus, jag ser att dina är fejkade. Hon bara, va, hur kan du se det? Din rygg är inte böjd. Det är typ det första man lär sig när man kollar på anime. Yep. Du vet vad jag menar, eller hur? Du vet precis vad jag menar. Ursäkta, det låter lite dumt, men... Ja. Det är liksom lite sådär med, ah, jo, liksom... Och du undrar varför jag säger så? Jo, det är för att när tjejer har för stora byst, då måste böja sig med ryggen för att typ kompensera läget. Men opererar man så har man inte så, utan man har en rak rygg och byster hänger ner istället. Ja. Så det är typ... Så man kan se att om det är fake eller äkta. Man ska kolla på ryggen. Mm. Jag vet, det låter skumt, men... Du är lite allmänbildad i det här. Har du tagit lektioner? Nej, jag skojar. Om jag säger så här, man lär sig en hel del från anime och manga. Det gör man. Absolut. Och jag säger så här, jag kan så jävla mycket onödig information tack vare det. Särskilt när det gäller anatomi och allt möjligt och tro mig. Det är inget jag är stolt över, men samtidigt tänker ha, jag kan ju utnyttja det någon gång liksom, bara för att jävlas. Precis. Jag tror det absolut roligaste var när jag var entrévärd och då ser jag en kille som har, vad var det? Nej, det var en tjej som har svårt att flirta med sin kille. Och jag sa så här till henne, alltså du, jag kan ge dig jättelätt tips på att se honom om han älskar dig eller inte. Hon bara, hur då? Gå och flirta med en annan kille framför honom. Ja, det är ett bra sätt att få reaktion. Ja, exakt. Det är så. Dock vet jag inte om jag skulle prova med den... med att liksom göra så. Nej, men grejen var det här. Han var ju en douchebag. Han var en fjortis som bara bryr sig om utseende. Mm. Hon var en seriös tjej som råkade se ut som en fjortis. Mm. Så vad hände? Jo, jag fick honom att inse att han har en tjej som faktiskt är mer än vad han tror. Mm. Han fick en rolig reaktion. Och det säger så här, han var näsbara skit när killen råkade flirta med. Det betyder ju att han bryr sig på något. Ja, han bryr sig definitivt. Och om vi säger så här, han gick direkt till hotellet med henne. Jag fick veta en vecka senare att de är jättelyckliga just nu. Ja, men det är bra. Yes, det... och jag bara, too much info, but still good for you anyway. Liksom, bara, yeah.
Vad gör man liksom? Vad gör man? Ja. Men har ni några tips då för cosplayaren? De ska liksom blanda sig in sitt liv som nörd. Alltså hur ska man leva som nörd i samhället? Särskilt om man är tjej liksom. Det är väldigt så här... Det måste vara svårt för en del liksom. Om man inte ser bra ut eller ser, in... ser bra ut eller ser inte bra ut. Jag tycker bra, liksom. En nörd har ingenting med utseende att göra. Alltså, däremot om man till exempel streamar och sånt online. Det är... Snygga personer får mer viewers, så är det bara, tyvärr. Det är tragiskt. Ja, men det är, självklart, det finns ju folk som inte kanske är jättesnygga som har mycket viewers också, som spelar bra och så. Men oftast då så är det ju killar också, som är kända. Jag hatar clickbait. Clickbait-streamer är det värsta jag vet. Liksom. För om man kollar på Twitch till exempel, och man tittar efter kvinnliga streamers, då är det de som visar mycket som är högst upp, och de som är snygga som är högst upp. Liksom, eller visar som nakenhet mest. Som mest. Ja. Vilket är löjligt som fan. Ja, och jag vet inte, jag, vill de göra det så fine, men det är ingenting som jag skulle göra. Alltså, jag känner att min nördhet, det är min nördhet, tycker någon om det, tycker någon om att titta på det. Okej, välkommen in. Men jag tänker fan inte visa tittarna bara för att du ska sitta och glå när jag spelar. Bra sagt. Ja. Så jävla bra sagt. Jag kan säga så här. Hade det varit likadant för mig, jag hade nog sagt likadant. För grejen är så att jag vill vara mig själv. Ja. Liksom att jag är nörd, det är den jag är. Det som jag tyckte var jobbigt när jag streamade, det var att jag hade alltid på mig tjocktröja. Ah, för att jag det. Vet, skulle jag sitta så här i en stream, då skulle jag få jättemycket hat. Idioter. Även fast jag är mig själv. Jag vill kunna vara mig själv, men för att jag ska kunna få en respekt, alltså en respekt på fanbase. Det, och liksom en fanbase, så måste jag anpassa mig någorlunda efter hur internet fungerar. Alltså det var någon känd YouTube-streamer som höll på med det där. Hon var tjej och hon var rätt så bystig. Och liksom till att börja med så hade hon ju en profilbild som visade liksom här urringen. Och jag bara tänkte, ha, gör hon så för att få många prenumeranter i början? Och liksom det gå upp i status på det sättet? Eller vadå liksom? För att hon var liksom ärlig och liksom du vet, en sån person. Men jag bara tänkte, var det verkligen tvungen och liksom... Det ger mixade signaler liksom. Man vet inte om man ska ta det seriöst eller inte. För jag kan säga så här, visst, jag respekterar tjejer som vågar visa upp för den de är. Sen betyder det också att de måste ha en viss, hur säger man, konsekvenstänkande. Man behöver ha en viss liksom självrespekt också. Exakt, för jag menar, om du ska hora ut dig så ska du inte göra det med ett syfte bara för att tjäna pengar. Nej. Liksom, tyvärr så funkar ju det, men jag tycker att det är på fel sätt. Alltså... Okej, inte förlåta äcklig eller snuskigt eller du vet. Jag kan säga så här. Du skulle tjäna mycket mer pengar på att vara eskort i så fall. Ja. Och då behöver man inte ens vara sexuellt. Utan det finns ju de här som gör typ att, amen, vad är det, hyr in mig för en dejt och voilà. Jag såg en video på en tjej på nätet. Det var inte på Twitch för de spelade inte. Det var någon annan sån här livesida där man kan filma. Periscope eller? Nej, jag vet inte. Det var bara en klipp som kom upp i min newsfeed. Okay. Och då var det en tjej som hade tjänat jättemycket pengar. En liten asiatisk tjej som hade en klänning på sig. Gick hit, det var inte alldeles för kort. Och så stod hon liksom, hon stod och dansade ganska sexigt. Men hon visade inte för mycket. Och hon tjänade jättemycket pengar på den då. Vad sen, ja, det grejen var ju det att tisa då. Men ändå ja. Liksom. Alltså internet är farlig. Internet är läskigt som fan. Jag vet inte liksom. Jag vet inte vad som är värst att, nu vet jag inte om ni har märkt det, men har ni märkt att de flesta anime-serier gör liksom att karaktärer ska vara snygga? Ja. De måste vara perfekta. Men så är det även i vanliga filmer. Filmer och serier, jag kan märka det lätt. Om jag börjar titta på en serie och det kommer in en person och han eller hon är inte jättesnygg, då tänker jag såhär, ja okej, den här personen kommer förmodligen inte vara med så länge. Men den är inte. Men däremot kommer det in en ny person, en kille eller tjej, som verkligen är så här jättesnygg. Jo. Då är det rätt att förstå så här, ja men den här personen kommer nog vara med. De har valt snygga personer som har de större rollerna. Vilket, alltså, snygga personer, det drar tittare. Ja. Men samtidigt skapar inget unik. Nej men precis. Alltså, det blir uttjatat och det blir kliché. En person som är fantastisk skådespelare måste kunna få chansen att stå i rampljuset också, även om det kanske är ful. Jag säger så här. Vet du varför jag ogillar Twilight? Nej. För det är fjortisidioter som har bara utsidan och inget unikhet bakom sig. Så jag tycker inte Bella är speciellt. Nej men du förstår vad jag menar. Du förstår vad jag menar liksom. Det finns liksom idioter som tror på att men Bella är ju perfekt. Bella är så som en tjej ska vara. Jag bara,
Om alla tjejer vore som hon, då hade... Skulle världen se ut så här. Ja, men då skulle hela världen ta självmord. Ja. Mm. Garanterat, liksom bara, åh, jag klagar på mitt liv, jag bara... Och folk säger att jag är dum i huvudet för att kolla på anime och manga. Ja. Jag tycker faktiskt om Twilight-serien lite. Jag tycker inte, jag tycker bättre om böckerna. Jag tycker om konceptet. Böckerna är bättre. Det är bara karaktärer som stör mig. Ja. Jag tycker Jacob är en asshole. Jag fångade den inte riktigt i filmen. Ska jag säga en sak? Jag kan säga direkt en anime eller manga-serie som är så mycket, mycket bättre än Twilight. Men det handlar nästan om samma sak. Vadå? Vampire Knight. Det är en av mina absoluta favorit. Du vet vad jag menar. Att den liknar väldigt, väldigt lik Twilight. Och den skulle vara så, så mycket bättre som live action film. Nej, jag håller inte med. Vet du varför jag säger så? Nej. För att till skillnad från Bella är tjejen mycket mer självgående. Ja. Och det måste vi känna. Det blir mycket mer intressant story. Visst, Kana med är väldigt så här one dimensional. Och Zero är väldigt så här. Han är så jävla sundare som det går liksom. Ja, du är fangirl. Ja. Har du läst finalen då? Ja. Du har det? Ja. Vad tyckte du? Jag vet inte, jag tycker om allt med Vampire Knight precis. Så, ja, jag kan inte säga emot det. Vampire Knight är verkligen en av mina absolut favorit. Jag har fortfarande planschen som jag fick av dig på min vägg. Ja, jag kan så, förstå det. Mm. Ja, jag kan nej, verkligen men, förstå ja, det. Jag är ju vampyrfan överlag. Jo. Jag tror det är därför jag inte riktigt trycker ut Twilight helt heller. För det har med vampyrer att göra. Alltså, jag kan erkänna. Konceptet är intressant. Själva handlingen kan funka om man gjorde mycket bättre karaktärsbeskrivning. Och mycket, om man utvecklar karaktären mycket mer och sen ersatte Bella med någon annan. Mm. Men annars, visst, jag gillar krig. Jag gillar den här draman mellan vampyrerna och liksom varulv. Mm. Pakten och traditionen och det här, men... Jag har lite problem med Jacob angående om pedofili och liksom, ja. Du vet. Jo, jag vet. Liksom, och mycket av det här med legenderna bara, alltså. Jag vet inte vad, men det känns som att författaren bara drog en massa asshole och liksom vet inte vad skulle göra med det och kasta bort det bakom liksom. Ja, men seriöst, känns ja, inte jo, som, ja, eller hur? Ja, jo, men jag håller. Och liksom, och det som är allra värst, vet du varför jag ogillar Twilight? För det inspirerade 50 Shades of Grey. Fifty Shades of Grey efter. Jo, Twilight blir ju först. Och sen ja, blir det inspirerad. Fifty Shades of Grey är inspirerad av Twilight. Ja. Det hade jag inte ens tänkt på. Det är en fanfiction baserad på Twilight. Vad tycker du om Fifty Shades of Grey? Jag har inte sett den och tänker aldrig i mitt liv se den. Jag såg den, men jag fick dricka vodka. Och då var det värt det. Men seriöst. Fem minuter in i filmen. Och redan jag bara... Ja. Ja men seriöst liksom, det går att ta filmen seriöst. Fem minuter, de första fem minuter in i filmen, jag bara, alltså gud. Och det här är vad kvinnor vill ha. Det här är vad 50-åriga tanter tycker är sexigt och sexuellt. Jag bara, om de säger det här BDSM. Alltså, jag har sett BDSM på så olika nivåer. Och det man har lärt sig och hört och redan möjlighet. Och jag säger att det de gör, det är ju fan barnlek. Det är typ dagisnivå. För liksom en äkta BDSM-grej, det går alltså mycket jag djupare. Tror inte, om man skulle ha, boken är ju fruktansvärt sexuell. Mm. Men alltså man kan inte sälja en film som är på den nivån. För då, alltså det blir porr liksom. Det går. Ja, men det, Game of Thrones. Exakt. Förstår du då vad jag menar? Ja, men Game of Thrones, det är ju... Det är porr. Det är riktiga porrstjärnor som är med oss. Jo, jag vet. Jag tycker det är klockrent. Men vad jag menar är att... Liksom, om de skulle göra en BDS-romantiserad film, Fisher Grade, hellre att de går 100% med BDSM-grejen och faktiskt visa hur det ligger till, än att hålla på och fantisera om en låtsasversion på det, där kvinnor säger, ja, det här är vad jag vill, liksom, det här är jag alltid fantiserat om, och bara, alltså, det är inte alls underhållning, det är liksom, nej, personer som, det är typ som den här rapparen som säger att jorden är platt. Vadå? Ja, har du inte hört om det? Nej. Att en känd rappare i USA som säger att jorden är platt bara för att han inte kan se horisonten. Seriöst, han är så dum i huvudet. Han säger, ja men jorden är platt för att jag kan inte se horisonten. Japp. Nu är vi tillbaka där. Alltså förstår du då jag menar liksom att personer som är så pass, de vet inte vad som är bra för det eget bästa. Om man inte vet tillräckligt med information, då baserar man sin verklighet bakom det.
Hur blir grejen att vi nördar, vi är tvärtom. Om vi inte vet om det, då tar vi reda på det. Ja. Det är likadant i cosplay. När du gör en cosplay direkt och du vet att någonting fattas, hur ska jag göra det bättre? Hur ska jag liksom, du vet, utveckla det bättre? Ja. Du utforskar det. Du tar reda på fakta. Du tar reda på allt som finns bakom det, eller hur? Mm. Du låter inte, men jag gör det i alla fall. Bara, nej, du gör det grundligt från början. Det är det som är skillnaden. Ja. Så, ja. Mm. Har ni några sista ord till våra kära lyssnare och tittare? Om du cosplayar så gör det för att det är kul. Det är det som är viktigt. Mm. Senpai? Det var väl senpai som lärde mig, skulle jag. Ja. Ja, bli inte för avundsjuk på andra. Jag vet inte, bara acceptera dig själv och ha kul. Mm. För det blir bara i alla fall, ha avundsjuka på en, till en viss nivå. Ja. Avundsjuka kan göra att man blir mer motiverad och man utvecklas mer. Men det är aldrig för bra med för mycket. Nej, för blir det för mycket så kanske du råkar skriva någonting till personer och det blir bara drama och grejer. Undvik drama, det är mina sista ord. Undvik drama i kommentvärlden. Undvik drama, fy. Yeah. Det är inte kul. Det är för man dock sopa. Ja. Ja, men det var allt för den här gången. Hoppas ni haft det kul och vi får höras senare, mina damer. Ha det bra. Hej. Sådär, härligt gjort, härligt gjort.